Allsvenskan suger. Om ni vill ha svaret på varför, fortsätt kolla. UEFAs officiella ligarankningslista så ligger Sverige på 23:e plats. Det är bakom länder eller ligor som Israel och Cypern. Fan vad dåligt det är! Inget ont emot de länderna så, men ska man se fotbollsmässigt och lite hur de länderna ligger till i landslagsfotboll, kan jag väl säga att vi inte borde ligga efter de typen av ligor. Vi har också den sämsta ligan i Norden, och nej, jag räknar inte med Finland, utan vi har Danmark på en 17:e plats, Norge på en 15:e plats. Vi är, det vill säga, 6 respektive 8 bakom. Och för att ligorna ska kunna växa och kunna få mer Europaplatser med mera, så gäller det att lagen gör det bra ute i Europa. Och om man ska kolla på nordiska lagen, så har de gjort det bättre i Norge och Danmark, där de har haft fler lag som har tagit sig in i gruppspel. Och det är väldigt sällan under 2000-talet som vi har haft 2 lag ute i Europa. Det är förra året då när Malmö var i Europa League, Djurgården var i Conference League. Sen har vi också haft 2012 när både AIK och Helsingborg var ute i Europa. Men annars så har det laget som har varit överlägsna ute i Europa och dragit in de flesta poängen och har klättrat på egen hand i rankingen egentligen, så är ju Malmö såklart, som har gjort det väldigt bra ute. Europakvalen, tagit sig till Champions League, Europa League ett antal gånger och gjort det sådär i gruppspelet, men ändå tagit sig dit liksom. Jag har gjort ett litet experiment till den här videon där jag tog de högst ratade spelarna på FIFA, släppte in dem i Championship. Och jag ville se helt enkelt hur det gick för dem om man gjorde det. Jag gjorde samma sak även med Norge-Danmark. Vi tar en titt på det. Det är dags, mannen! Det är dags. Yes, jag har alltså tagit de högst ratade allsvenska spelarna in till det bästa laget vi har, eller hade, i allsvenskan, Sundsvall. Här har vi då laget vi kommer köra med, en 4-3-1-2 med Nordfeldt, Larsson, Danielsson, Moisander, Otieno, Oskar Lewicki, Christiansen, Eriksson, Peña, Berisha, Berg. På bänken så har vi Jeremejeff, Oliver Berg, Traustason, Berisha, Hussein, Milosevic, Jansson. Och som våra fina, fina reserver har vi Travalli, Gustafsson, Rygaard, Schüller, Gustafsson, Sätra, Holmén, Yljetoppa. Vilken fin kille som nyligen har gått till Kalmar. HamKam Fotboll får representera det norska ligans lag. Det här är då laget, det förtjänar inte speciellt mycket mer tv-tid än så. Patrik Karlgrens Randers kommer därmed också få stå för det danska ligans lag, som är det av de här nordiska lagen som är absolut bäst med tanke på ratingen de har. Som ni ser här så är vi i Championship. Jag har lagt in de nordiska ligornas lag och nu rullar alltså resultaten iväg här. Och det var en liten tuff start med 2 raka torskar. Vi förlorade kuppen också och åkte ut på straffar, men därefter så började vi ändå få lite vinster, få lite sköna poäng. Vi vann mot det norska laget där, vi vann också mot det danska laget där, så vi hade otroligt bra start här ändå, tycker jag. Jag trodde absolut inte vi skulle vara så bra som vi var här inledningsvis i alla fall. Vi får se om det håller ut hela säsongen, men vi var otroligt bra här och Marcus Berg beslutade sig sen för att komma ut och gnälla, och jag kan inte ha såna spelare i mitt lag. Så jag skickade Berg, det blev en ny anfallsformation där, uppsättning med Jeremejeff och Berisha istället. Halva ligan har nu spelats, vi låg på en 3:e plats, Randers på 5:e plats. Sen tror jag att det norska ligans lag låg på 9:e plats, så de hade halkat efter lite. Vi fortsatte alltså att simulera, men jag känner inte att ni behöver se det när jag sett tillräckligt utav det. Så vi kommer få se det roliga nu i det här experimentet istället. Yes! Så här slutade då tabellen, vi hamnade på en 5:e plats till slut. Vi var ganska nära där poängmässigt, så var det ganska jämnt mellan 6:e och 3:e platsen, så det hade kunnat bli lite hur som helst. Enligt min hypotes inför säsongen så trodde jag att vi skulle hamna i mitten där och inte ha en chans om att kunna ta oss upp till Premier League. Men jag blev lite som man blir när man kör karriärläge, att man vill vinna och göra allt som krävs för att göra det liksom. Så vi hamnar i det här uppslutningsslutspelet och en semifinal med Sheffield United. Det här betyder att vi kunde få Randers i final om kampen om Premier League-platsen. Jag är 100% seriös. Simulerade båda matcherna mot Sheffield och vann första med 3-1. Vi vann också andra med 4-3, vilket faktiskt gjorde att vi hade en final med självaste Randers, det vill säga Danmark ligas bästa lag. Och ja, vad ska man säga, de börjar med bollen, slår ut den och yes. Det var en riktigt rolig match att spela. Det här blir en liten bonus för videon ännu en gång. Det var inte tänkt att jag skulle köra några matcher, utan bara simulera och se lite hur det skulle gå för laget. Men det var kul att köra med det faktiskt. Man känner igen många spelare och ja, det är roligt helt enkelt.
Vi har ett Jeremejeff-läge, han gör mål på det och gör en målgest som jag helst vill att han ska göra ogjord. Vad är det där då? Randers skulle komma på ett läge och skjuta in 1-1 faktiskt, så det blev lite match här av det hela. Christiansen bjöd på en läcker bit där, 81, och blir fälld. Han blir ju slagen, men han reser sig upp. Kolla på honom. Det är bra. Randers kom upp lite då och då, men skapar inget egentligen med tanke på att vi hade sånt otroligt bra försvarsspel. Det här spelet skojar man inte riktigt bort. En boll kommer in till boxen och vi har Jeremejeff som skjuter in 1-2-1 mål. Ännu en gång så visar vi att Hamrens fotboll är the way to go. Vilket klapp-klapp-spel, vilket mål utav Veton Berisha. Yeah. Sen skulle Randers komma här, men vi har ju allsvenskans bästa back i form utav Milosevic. Randers skulle dock få ett mål till slut. De gör 3-2, blev lite spänning i matchen. Vi får en frispark och ännu en gång visar vi upp hur Hamrén väljer att spela fotboll. Vilket klapp-klapp-spel, vilken passning till skyttekungen Veton Berisha. Han firar som aldrig förr, hoppar upp i famnen på Erik Hamrén och firar med övriga spelare. Det är så gammalt. Vi vann matchen och Nordfeldt får lyfta pokalen. Vi är här uppe i Premier League och gud vad roligt det blev. Shit, vilka fina killar ändå. Ja, det där var ju inte riktigt någonting som jag trodde vi skulle göra faktiskt, att ta steget upp till Premier League. Hade det blivit så om jag simulerade? Ja, troligtvis inte. Och det blev en lite rolig grej här i videon som jag hoppas ni uppskattar. Gjorde ni det? Gillar videon. Det här är ju underbart. Vad behöver då ske för att Allsvenskan ska kunna klättra i den här rankingen och bli en bättre liga som fler spelare vill kunna ta sig till? Jo, om man tar en titt på vilka länder som har dragit in mest poäng sett till Europaspelet och sådär, så är vi faktiskt på 12:e plats. Och då får vi ju främst tacka Djurgården och Malmö som under förra säsongen under Europaspelet gjorde det bra, tog sig till ett gruppspel. Malmö levererar ju inte riktigt i gruppen, men det gjorde verkligen Djurgården som också är i en åttondelsfinal nu i Conference League. Skulle man göra det bra där får man in ännu mer poäng här till Sverige. Så om vi bara kollar på det, så är det otroligt viktigt för de allsvenska lagen som får chansen, det vill säga de här fyra stycknas, att ta sig till ett gruppspel. Vinnaren tar sig till Champions League. Det är riktigt svårt, men man har fortfarande tre chanser att ta sig vidare till ett gruppspel. Åker man ut Champions League, har man Europa League, åker man ut där så har man Conference League. Och sen måste ju tvåan, trean från föregående säsong eller det laget som vann kuppen slash det laget som hamnade på fjärde plats i fjol ta sig till ett Conference League-gruppspel för att kunna ta in de här fina extra poängen. Sen tycker jag att Allsvenskan visar väldigt mycket på att man växer för varje år som går egentligen, då vi har många hemvändare som väljer att komma hem. Det kan ju bero på att många av dem som vänder hem är svenskar och vill av med familjen i Sverige, men också så är det ju ett stort tecken på att istället för att kunna dra till en större liga och göra det bra där och tjäna pengar, mycket mer pengar än man får i Allsvenskan, så väljer man ändå att ta steget hem. Och det tycker jag bevisar väldigt mycket på att man vill ändå köra i Allsvenskan och att man finner den ligan attraktiv. Sen är det också publiksnittet något som inför varje år bara blir större och större, om vi bortser då från 2020 och början av 2021 då såklart. Jag tycker också vi ser hos talanger och hur spelare säljs nu inom Allsvenskan att priserna börjar öka lite. Vi har ett Danmark som verkligen är steget före där, där vi har spelare som säljs för runt 200 miljoner. I Sverige har vi fortsatt Isak som den största övergångs summan på med runt 85 miljoner. Allsvenskan, om man bara kollar till vår serie då, så är det en serie som blir mer jämn och sådär. För några år sedan så var det bara Malmö som man egentligen trodde på skulle kunna ta guldet. Nu har vi ändå 4-5 lag som är guldtippade inför varje år, och det talar också väldigt mycket för att vår serie växer och blir bättre och bättre egentligen. Att det blir bättre spelare och mer konkurrens hos alla lagen. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker är stort med Allsvenskan och vad ni tror behövs göras för att få den att växa ännu mer. Vi må vara väldigt, väldigt keffa på många sätt inom fotbollen och sådär, men enligt mig så är och förblir Allsvenskan världens bästa liga. Klart slut!